träffat din frekvens. Diskanten var svagare, additionen mindre hård. Det var som att tonen nästan var en vänns. Det är lätt att se hur sjuk man en gång var när såren läker och regnet känns. Gör din tolkning, häll mig full med svar. Rita figurer och dra en gräns. Det kanske var bra. Jag kan inte gå som jag säger inte.